Jag har haft nöjet haft statsministerns syster som lärarinna i folkskolan i Munkfors. Har hon lärt dig det där? Inte det här, men hon har lärt mig lite grann om alltså, hon har Sverige och... Ja, men hon har inte sminkat. Nej, men det är ganska lustigt, för när jag har träffat henne så har hon alltid sagt att ja, det är så roligt att det går bra för Bosse, men det är väldigt bra att du inte har börjat med Tage än. Då blir hon besviken. Ja, hon är besviken. Ja, yes. Och sen kom du till Karls. Nej, måste sen var det... titta här lite grann. Ja, just det. Så här ser jag ut. Ja, det är lite smalare näsa än vad jag har. Jag har inte alls riktiga förutsättningar för... Nej, det här jag vet inte. Jag tror att första gången jag såg statsministern då... när Munkfors blev Köping på nyårsnattar och var vi ute och tittade. Det var kallt. Det var kallt, ja. Och så var det sent, för den var inte gammal heller. Nej, och länge talt han. Ja, det var väl 12:10 tror jag, på natta. Landshövdingen talade också. Det kanske det var. Jag kommer inte... Ja, jag sa några vänliga ord också. Ja. Betydelsen utav Munkfors, ja. Mm. Är du hemma någon gång i Munkfors? Jo då. Det är när jag är på, åker förbi under folkparker då, när den turnerar, så åker jag. Ja, men någon gång i parken i Munkfors också. Ja, jag ska dit i sommar, ska jag dit till Munkfors. Till sommaren? Ja. Träffar en stor... Fridolf, ja. Jag brukar säga det, att det är tre komiker från Munkfors. Det är Fridolf, och så statsministern och jag. Jaha, vill man se vara mest framstående egentligen? Ja, får man säga att det är väl Fridolf. Fridolf, ja, jag tror nog det också. Han är ju äldst också. Han är äldst. Ska vi se på hakan nu för att se vad det blir? Ja, du får ta lite mer alltså. Den är lite... Lite, ja. Det kan... Ja, den är nog lite större. Ja, vi får ta och måla lite på honom då. Ja. Om vi målar för det. Det där, det blir inte. Tror inte? Nej. Jag får se. Vi får se det här. Så där, sen ska jag göra grimasen också. Det har jag inga. Nej. Jag har en grimas. Nej, inga. Nej. Då får jag väl lappa i det då. Då ska vi se lite partifärg på kinderna. Det är rören där. Och så ska vi stoppa i lite tocka här också. Att den... Så där, ja. Nu börjar det på att bli lite. Nu börjar det bli taget. Ja. För att det är svårare att prata när det här är in. Ja, jag har svårt för att ta. Ja, när höll han för mun. Ja, så är det. Är det några mer streck som ska behövas då? Men jag undrar om det inte var bättre än utan den här? Nej, haka ska det, men... Ja, men vad är det som fräscher nu här? Är det något som fattas? Jag vet inte. Var det bättre på föreställningen? Det här, ja, föreställningen var fantastiskt, tycker jag. Jag sitter för nära nu förstås. Det är klart det är för nära, men så ska det vara den där grimasen nog. Jag kanske har glömt något. Jag vet inte vad det är. Men vi gör det här. Vi vrir till ansiktet lite grann. Ja, det är bättre. Jag tycker verkligen att han är förstklassigt förslag. Med en debatt mellan oss. För då första gången som man får möta en värdig motståndare. Ja, det är verkligen inte ofta. Jag har också längtat efter att få möta det här landet en gång. Det skulle vara roligt. Ja, men nu är tillfället framme till en debatt. Varsågod, börja. Ska jag börja som representant för någon slags dubbelparti då? Ja. Imitationspartiet, ja. Detta är en form av valextra, för Erlander och grabbarna ligger väl lite illa till i alla fall. Det där och sitta så länge och utöva regeringsmakten och sådär, det är inte lite besvärligt? Ja, det är besvärande så länge kanske folk inte röstar på mig. Men det hoppas jag att de gör i höstsval, och då sitter jag kvar. Du sitter kvar då, ja. Men du har ju lovat att avgå, men du lovar så mycket så. Det är klart. Lovat. Det är klart man har lovat. Men om rösterna vill att jag ska avgå, då kommer jag avgå. Gör du? Ja, det var ju väldigt vänligt. Men hur gör du själv? Hur gör du själv? Ja, jag tänker att sitta kvar förstås, som älgarna vill det. Finns det resurser för det? Det finns resurser för finns det. Finns det resurser? Det finns resurser! Jag tycker att herr Erlander pratar alldeles för mycket dynga. Vore det inte bättre att hålla sig till sanningen? Ja, det var ju intressant att höra. Det där är ju Hedlund. Ja, men herr Erlander, det är väl ett bra förslag. Det var Hedlunds röst.
Men det är väl bra att herr Hedlund lämnar sin röst till vårt parti. Underbart, underbart, underbart. Det är fint det. Och då förstår du tango. Då reser sig prästen upp på predikstolen och böjde sig ner. Och då sa soldaten: hukekärringar och gubbe får nu laddra någon. Det var den dummaste historia jag hittills har hört.